På riktigt. Det här var inte vacker. Pojkar och flickor. Dagen är här. Vi har mycket att göra idag. Kan jag säga. Idag så ska vi... jag har tänkt att vi ska så det här fältet. Idag. Men framförallt så ska vi klippa ner det där fältet där borta. Göra ensilage. Tjäna fett med cash. Sen ska vi plöja upp det och göra gräs, så gräs där. Men det får vi se om vi hinner med det här avsnittet. Fokus är att klippa det, göra ensilage, sen så det här fältet. Hela fältet. Och jag har även installerat ProSeed nu. Så vi ska kunna få gjort lite tramlines. Då får vi hitta något. Ska vi se, den sprider på 42 meter. 4-2, då får vi ha någonting som är delbart med 42. Så att jag får ta fram miniräknaren här sen. För det här, det kan jag säga att det löser inte jag i mitt jävla huvud. Nej du. Åh jävlar, vilket lagg. Det löser jag fan inte. Så att det. Men vad fan är det som gör att det laggar? Skit i det. Men fokus först är gräsklippning. Vi kör på det på en gång, tänker jag. Så får vi se sen hur ProSeed-moddet ter sig. Jag använder det på FS19 vid något tillfälle. Jag hoppas att det funkar lika bra här, för det var ett jävligt bra mod, tycker jag. Nu ska vi se om jag kommer ihåg hur man fällde ut det här. Där borde det vara fällde ut, ja. Precis. Så ska vi ha på släppa sträng. Max working speed 22 km i timmen. Ja, det moddet laddar jag ner också. Så att rent praktiskt. Grejen är så här. Jag har ett mod installerat nu. Där den visar max working speed 22 km i timmen. Jag tror att det är så att jag kan köra snabbare än 22 km i timmen. Med det här moddet aktiverat. Och om det är så tänker jag att jag kommer försöka att... Oj. Försöka att inte köra in i alla saker där. Så kommer jag nog försöka att köra 22 km i timmen. Liksom nu när... Nej, okej. Okay. Nej, den var igång. Men jag tror att du ska kunna... Increase... Decrease... Numpad minus. Jag kan öka den lite grann här. Så jag tänker... Alltså jag tänker som så här. Jag kommer köra normal... hastighet. Nej. Det spelar tydligen ingen roll. När jag fattar hur det här moddet funkar så kommer jag köra normal hastighet förutom timelapses. Då kan jag öka upp den lite. För då hinner jag göra mer på samma dag. Och det... Det är nice. För kan jag köra den här skiten i 75 km i timmen så är ju det nice. Jag ska kika en liten sväng. Jag ska hålla i er. Jag kikar en sväng. More moments later. Ja, nej. Tyvärr. Jag fattar inte riktigt hur det här modet funkar. Det står ju klart och tydligt här. Hur man... Max working speed. Men det hjälper ju fan inte att ändra. Så att... vi får ta det en annan gång. Men... jag köttar på med det här. Det hjälper inte att köra med farthållaren. Nej. Hjälper inte. Nej, jag får kolla över det där lite grann. Se vad fan...
Vad fan det kan vara för fel? Det kanske inte funkar på alla implements. Kanske inte funkar på alla fordon. Vad vet jag. Vi får se. Men jag kör på här i alla fall. Så får ni ha det fantastiskt. Jag gör en lång jävla timeless här nu när jag kör allting. Balar allting. Ställer undan balar jag nog också, för det här ska ju plöjas upp sen. Så att det blir en lång timelapse här nu, så håll i er. Håll i er, för att nu jävlar, nu blir det gräs. Nu blir det gräs. Ska bara stanna nästa. Yeah.
Herre jävlar, så mycket balar. Alltså, har det varit så här mycket balar innan? Jag funderar fan på det alltså. Jag tycker inte det känns som det. Det här känns som att det är nytt rekord. Jag var inne och kikade lite här och jag såg goda grejer här, vet du. Åh, herregud. Den hade varit fin. Men det kommer vi inte kunna... Det kommer vi inte kunna köpa. Så vi får göra så. Så ska jag ta och... Grejen är den här. Ah, men vad fan, fuck it. Det här tog bra mycket längre tid än vad jag hade räknat med, kan jag säga. Så att tiden för det här avsnittet är över egentligen. För att jag brukar bara spela i en timme. Och det har jag gjort nu. Men! Vi får samla upp bollarna. Sen tänkte jag på det. Jag ska nog plocka upp de här så de får fermentera i lugn och ro. Sen kommer jag nog börja med att plöja upp det här jävla fältet, tror jag. Jävlar vad mycket balar! Alltså det är ju helt otroligt. Fan så bra, vet du. Det här kommer generera mycket pengar. Tullar du med mig eller? Nu var ju det här lite dum approach kanske att ta på eländet. Men, nej. Jag tänkte jag plöjer upp det här först. För att då kan vi så här så fort som möjligt också. Och då göra så. Kanske på varje rad här. Oj, jävlar. Oj, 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 oj. Det går bra nu. Kompis, det går bra nu. Men frågan är, ska vi köra hela det här som ett gräsfält? För jag blir lite... Jävlar vad det kostar. Jag blir lite osäker på om man faktiskt ska göra det eller inte. Alltså det är ju klart som fan att ensilage är så jävla bra betalt. Men och jag har ju den nu. Inga konstigheter. 28 balar på första lasset. Jag har ju som sagt, ensilage är bra betalt och jag har ju platsen, om vi säger så. Och jag har utrustningen framförallt. Det är det som är. Lasta av balar. Ställa dem här. Lasta av balar här. Y, varsågod. Reset, tjoff. Så kör vi B igen. Jag har ju hela kittet för att göra balar, men det är ju inte så jävla spännande. Vi har ju fåren också som måste tas hand om. Vi ska ju... Nej, men vi kommer ju göra ett spinneri till, tänker jag. Och ett... Nej, för sig. Ja, nej, men jag tänker så här. Jag kan plöja upp hela skiten. Men jag tror att vi kommer ju sätta ett spinneri till i anslutning till det andra spinneriet. Men då får det ta lite åkermark då. Jag bryr mig faktiskt inte. För det kommer ju sitta här någonstans, det spinneriet. Sen ska vi ju ha en klädfabrik också. Så att det här ensilaget kommer... det kommer... Nej, nu ska vi se. Vi ska ha ett spinneri och två klädfabriker, sa vi ju. För att spinneriet är så jävla mycket snabbare. Kommer ju det vara. Så sa vi ju, för fan. Så att vi... Det här ensilaget kommer att... finansiera två stycken klädfabriker helt enkelt. Jag har inte koll alls på lasta av bollar. LT4. Ställer de här då.
Och så y. Och så reset. Och så driftposition. Så det kommer det ju vara 100%. Men jag tänker ändå att jag plöjer upp det här så fort jag bara kan. Men frågan är ju, ska vi köra gräs eller ska vi köra... vi kan ju dela upp fältet. Vi har ju även lite grann på där jag ställde balarna nu. Andra sidan vägen här vid åker 13 har vi ju en hel jävla del. Att plöja upp om vi så vill det. Och där kan vi ju även klippa nu direkt. Jag tänker att alltså, det här blir ju ett fint fält. Det här blir ju ett jävligt fint fält. Det är ju åkermark vi vill ha. Vi vill inte ha någon jävla... Bara köra gräs. Det är ju så jävla tråkigt. Då är det ju roligare om vi plöjer upp det här och kör ett... fält. Så vi kan börja med ölproduktionen. Alltså om vi kör... Raps. Nej, inte raps. Vad heter det? Korn. Kornfält eller något. Det hade ju varit helt suveränt. Att köra här. Bara för ölproduktionen. För jag menar... Det är ju en rätt så jävla stor yta. Kan vi göra öl av allt det här? Då har vi bash. Så vi klarar oss. Om vi säger så då. Men skitsamma. Vi lämnar det här så länge. De här kommer väl fermentera till nästa avsnitt. Jag tror att jag kommer göra så att jag låter det... Ja, de har fermenterat väldigt olika. Ja. Klockan är 13.46 i spelet. Jag kommer nog vara kvar i juni på nästa avsnitt. Så att förhoppningsvis hinner vi sälja de här i nästa avsnitt. För jag tror att det kommer bli att jag börjar plöja och sen spolar. För det var det jag tänkte också. Jag får ju hyra en såmaskin. Och då är det gött om jag har plöjt det här så kan vi så båda fälten samtidigt. Samtidigt så blir det väldigt, väldigt långtråkigt. Men vi kan hyra en gigantisk jävla såmaskin. Tänker jag. Det är ju plöjt och förberett. Vi hyr den största. Vad fan kostar det? Och vem fan bryr sig? Största såmaskinen. Det är inte den. Det är den. 15 metern. Vad kostar den att hyra? 10 papp. Det är inga pengar. Det är inga pengar. Så hyr vi den. Kör de här fälten. Tjoff tjoff säger det bara. Färdigt. Det blir skitbra. Det blir så jävla bra. Fan, ha det bäst allihopa. Ni är så jävla grymma ni som tittar. Jag tycker så mycket om er. Och... spana in nästa avsnitt. Kom ihåg, jag släpper varje måndag. Varje måndag kommer det ett nytt avsnitt. Det är bara att hänga på. Ha det gött, boys and girls. Hi, hi.